Ja, hur tänker du inför den här dagen? Jag tänker att jag har alla chanser att ta mig högst upp, så att det finns bara möjligheter idag. Jag läste någonstans att du inte visste vilka du körde mot, stämmer det eller? Ja, nej, men jag kollar faktiskt inte så mycket igår. Jag fokuserar bara på mig själv och jag visste att jag var sämst rankad, så att jag skulle inte få välja gate en enda gång. Så att det är ganska bekvämt på ett sätt att du har inte så mycket möjligheter, utan det är bara att köra. Så att då tänkte jag, kolla inte åt sidan liksom, jag kör bara mitt race. Vet du vilka du möter idag? Nej, jag har inte kollat, så jag tänker nu struntar jag och kollar dig idag också. Men banan har du kollat, hur är förhållandena? Det är bra. Det känns lite fortare idag, tror jag. Så att det blir nog bra. Och det är kallt och blåser lite mindre, tror jag. Och du har fått mer smak? Ja, ja. Mm. Ja, det låter bra, Lisa.